Snön föll tyst över staden och täckte gatorna med ett tjockt vitt lager. Natten var kall och mörk. Klockorna slog 12 och överallt hördes skratt och röster från människor som firade det nya året. En liten flicka gick ensam längs trottoaren. Hennes skor var trasiga. Sedan länge hade hon förlorat den ena. Nu gick hon barfota i snön. Tårna var blå av kylan och hennes händer frös när hon höll sin lilla ask med alumetter mot bröstet. På torget stod hon stilla och såg sig omkring. Hon tittade på de vuxna som skyndade förbi. Ingen stannade för att titta på henne. Alla var för upptagna, eller kanske för glada. Hon tog mod till sig och gick fram till en man med en fin hatt. "Ursäkta, vill ni köpa alumetter?" sa hon med mjuk röst. Mannen såg inte ens på henne. Han fortsatte sin väg och försvann i folkmassan. Flickan försökte igen med en kvinna som bar en liten pojke i famnen. Men kvinnan skakade på huvudet och log artigt. Flickan sträckte ut asken lite, men mamman drog sonen närmare och gick snabbt därifrån. Flickan huttrade och höll armarna om sig själv. Hennes tunna klänning hjälpte inte mot kylan. Hon försökte ropa till några ungdomar som skrattade och slängde snöbollar längre bort. "Vill ni köpa alumetter till ert fyrverkeri?" De svarade henne inte. Hon hörde bara deras skratt som ekade genom kvällen. Hennes mage kurrade. Hon hade inte ätit sedan dagen före, men hon vågade inte be om mat. Hon ville bara sälja några alumetter, men ingen brydde sig. Hon gick in i en mörk gränd. Där var det tyst, ingen såg henne och ingen kunde ropa på henne. Plötsligt kände hon en oro i magen. Hon vågade inte gå hem utan pengar. Hon visste att hennes pappa kunde bli arg. För att slippa visa sig i ljuset satt hon sig i en mörk vrå. Hon höll om sina kalla ben, blundade och försökte tänka på något varmt. Flickan satt i den mörka gränden och frös så att kroppen nästan skakade. Hon visste inte vad hon skulle göra. Fingrarna var så kalla att de gjorde ont. Hon tittade på asken med alumetter i handen. Hon tvekade en stund, men sedan tog hon upp en alumett ur asken. Hon tände den första alumetten mot väggen. Ett litet ljus tändes och hon höll handen nära lågan. Den orangea fläcken började genast värma huden på fingertopparna. I lågans sken såg hon plötsligt något framför sig. Hon satt inte längre på den kalla marken. Hon var plötsligt i ett rum med ett stort svart järnspis. "Titta, vilken fin spis", tänkte hon och sträckte fram händerna mot värmen. Spisen sprakade och eldslågorna dansade bakom glaset. Värmen smekte hennes frusna händer och kinder. Hon andades in och kände doften av ved. Tårna blev varmare och hon log för sig själv. Men så dog lågan snabbt ut. Allt blev kallt igen och spisen försvann. Hon blundade hårt och försökte behålla värmen i minnet, men kylan tog över. Hennes händer skakade. Hon såg på asken igen. Kanske kunde en alumett tillge en ny bild, en ny värme. Hon tvekade inte länge. Hon tog fram en ny alumett och tände den. I det svaga ljuset såg hon något annat växa fram. Framför henne fanns nu ett bord täckt av en vit duk. På bordet stod ett stort fat. Där låg en stekt gås med bruna, krispiga vingar och doftande apelsinskivor på sidorna.
Runt bordet satt glada människor och skrattade tillsammans. Hon såg en äldre kvinna skära en bit av gåsen och lägga den på en tallrik. Doften av maten nådde flickan och hennes mage knorrade. Gåsen lyfte på vingarna som om den fick liv och sprang försiktigt över golvet mot henne. Flickan skrattade till, förvånad men lycklig, och kände hur hungern blev starkare. Men lågan på alumetten blev allt mindre och mindre. Lågan från den andra alumetten slocknade och mörkret kom tillbaka. Flickan huttrade hårt. Snön la sig i hennes hår och vinden ven mellan husväggarna. Hon stack snabbt fram en ny alumett, hennes händer nästan för stela för att hålla den. När alumetten tändes såg hon plötsligt ett stort grönt träd framför sig. Det glittrade av silverband och röda kulor. Små ljus brann på varje gren. Runt trädet hängde färgglada dekorationer. På golvet fanns presenter med fina rosetter. Hon sträckte ut handen mot ljusen. De värmde hennes ansikte och hon kände sig lugn. Barn skrattade någonstans i bakgrunden och det doftade gran och äpplen. Musiken från en avlägsen klocka nådde hennes öra. Men även denna bild bleknade fort. Ljuset slocknade och hon satt ännu en gång i mörkret. Hon tryckte asken till alla bröstet, andades djupt och vågade slå en ny alumett mot väggen. I nästa låga såg hon en rad med dansande stearinljus i fönstret av ett varmt hus. Ljuset rörde sig nästan som små personer i vinden. Hon önskade så att hon kunde gå in genom fönstret och vara en del av det mjuka, glada ljuset. Ljusen blänkte på barnens ansikten där inne. Hon hörde någon sjunga en enkel sång. Hjärtat slog fortare när ljuset värmde henne inifrån. När lågan dog ut kände hon en stor tomhet. En tår rann ner för kinden. Hon vågade tända en till alumett trots att hon visste att asken snart var tom. I lågans sken såg hon nu något som fick henne att tappa andan. Framför henne stod hennes kära mormor klädd i en varm sjal. Mormor log och sträckte ut sina armar. Flickan kände doften av lavendel och tvål och minnet av varma kramar fyllde henne. Hon kastade sig mot mormor och viskade: "Snälla, ta mig med dig. Lämna mig inte ensam här i kylan." Mormor drog henne tätt in till sig och höll om henne med starka armar. Flickan kände värmen sprida sig genom hela kroppen och rädslan försvann en stund. Hon vågade inte släppa taget för hon visste att när lågan slocknade skulle allt vara borta igen. Flickan skakade av köld men hon kramade hårt om sin mormor. Alumetten började brinna ut, ljuset blev svagt. Hon greps av rädsla att förlora mormor igen. Med skakiga händer tog hon snabbt fler alumetter ur asken. Hon tände 1, 2, 3 alumetter på en gång. Lågorna dansade starka och ljusa och mormors ansikte blev tydligare. "Stanna mormor, gå inte", viskade flickan. Mormor log milt. Hennes ögon såg på flickan med värme och kärlek. "Jag är här med dig", svarade hon mjukt. Lågorna spred sig och rummet runt flickan kändes plötsligt varmt. Hon glömde snön och vinden och hennes kropp slutade darra. Fler bilder tog form i lågorna. En soffa med mjuka filtar, mjölk och bröd på bordet, vänliga röster som viskade tröstande ord. Hon hörde skratt, lät handen vila mot mormors varma kind och kände sig trygg.
Hon tände de sista alumetterna. Alla ljus gick ihop och blev ett stort, varmt sken. Mormor tog flickans hand och reste sig försiktigt upp. Tillsammans började de gå mot ljuset. Flickan hörde inte längre vinden. Det var bara tystnad, mjuk och ljus. När hon såg ner på sin lilla hand insåg hon att hon inte längre frös. Fötterna kändes lätta och kinderna brände av värme. Hon såg tillbaka mot gatan, men mörkret betydde ingenting längre. Mormor höll henne nära och ledde henne vidare, steg för steg, mot en plats där ingen smärta eller ensamhet fanns. Vi är tillsammans nu, sa mormor och strök flickan över håret. Flickans hjärta blev lugnt. Hon slöt ögonen och lät sig föras vidare. Ljuset omslöt dem båda, värmde och skyddade, och hon förstod att hon aldrig behövde vara rädd igen. När morgonen kom gick människor förbi hörnet där flickan satt. Snön hade lagt sig mjukt och hennes kinder var rosiga av kyla. Hon verkade somna med ett litet leende på läpparna och askens alumetter bredvid sig. Ingen förstod riktigt varför hon log så. Någon stannade och kände på hennes hand. Den var stilla och kall. De såg hur hon höll en bränd alumett mellan fingrarna. Runt henne låg fimpar och askan glimmade svagt i morgonljuset. Men flickan såg lugn ut. Det verkade som om hon drömde om något vackert. Hennes lidande var över, smärtan borta. Hon hade funnit fred, långt från vinterns kyla och människors kyla, och fått möta sin mormor igen.